Ja, räck. Räck? Ja. 15% kvar. Kör vi. Kör då. Okej, vänta då. Vänta. Yo, what is up guys? Welcome back to a brand new video here. We got idag, detta är del 1. Eller? Är det del 1? Ja. Ja. Detta är del 1 av hur... Detta är del 1 av hur man... vi ska försöka få min drak att gå i 120 timmar. Ja, minst. Minst. Och som det ser ut nu, vi kan gå och kolla lite här. Som det ser ut nu så har den inget kopplingsmajer. Nej. Jag fick inte med något som helst. Mukbang nu då? Vad? Mukbang. Vi har mukbang. Mm. Ja, vi ska i alla fall försöka få igång draken så vi kan göra motorblogg ikväll. Eller idag alltså. Ja. Nu vill ha mukbang. Alltså jag... Känn hela ägget alltså. Bara ploppa den. Du ser det gott. Sån här lever man bara. De här stunderna i livet man bara känner. Har du zoomen? Jag har zoomen. Det här är fint. Nu ska jag kolla. Kör vi? Kom här. Jag tror den är lite för smal egentligen. Jag tror den är gasvaj. Men det borde funka. Mm. Shout på mamman. TikTok. TikTok är nej, nej, nej. Jag vet inte om den här är för gott. Vad häng med! Jag tror fan den här är för gott alltså. Har du close-up eller? Oh, jag har close-up. Man har en i fokus nu. Ah, man, det är fokus. Nu börjar bli tight på här nu. Nu har inte ens pikat ut den igen. Jag känner att den är där. Men den är ju så spretad där nere. Mm. Jag tror att det har att göra med att den är spretad. Så det sker genom den här. Men vi klurar på det, vi kommer tillbaka och får igen vajerna. Ja, vår banan är. Ja. Yo peeps, vi har fått på vajern och den är så här jävla spänd där. Så här spänd. Nostalgia. Ja, men nu ska vi på med röret, växelpetare, bensin. Kommer gå till helvete för att fästet här ligger utanför Liden den jävla stans och svajar. Vi har tagit något jävla dörrgång en gång. Dörrgång, ja. Så vi måste hitta en mutter. En mutter måste vi hitta. Så vi går tillbaka när vi ska smälla på röret och få skruva på oss. Yo, what's up guys? Welcome back to this brand new clip. Nu går draken i typ 120 km i timmen. Nej, men detta är dagen efter igår och ja, min kära TikToker tog med sig en två meter lång slang. Eller vad fan säger jag? Slang. Vi ska på med det, sen på med originalröret. Så får vi se hur snabbt den går. Vi vinkar på det här och se hur snabbt den går med original så att säga. Så vi har någonting att jobba med. Så blir det 70 cc imorgon. Men det kommer ju nästa video. Nej, men vi kommer back när vi har klart detta med kopplingsvajern. Tjena klicken och Godzilla. Vi har kommit så här långt att vi har plockat bort ett rör. Helt i onödan. Eller ja, vi har gjort det. Pasta, shoutout. Ja, vi håller på att dega grejer. Vi håller på att fina adjusta lite här. Och jag springer runt och typ snusar och bara är cool liksom. Hjälmcheck. Setupcheck. Ja, min slav, han står och jobbar åt mig. Mm. Dricka cig, snusa snus, dricka alkohol. Lyssna på hårdrock och rock'n'roll och sånt. Hårdrock. Vad ska vi på med originalröret då? Är ni? Jag tror inte det. Jo, kanske lite. Fjärden också? Ja, just. Nej, nu hoppar den ner. Nej. Jo. Ska du picka upp den? Mm. Jag vet bara, vi är på snusen. Så många. Om du har bitar. Det ska jag ta från ett hållet då. Nej. Nej, okej. Okay. Kolla vad kopplingen ligger i. Det gör jag. Jag tror nästan vi får kolla där ute. Hur mycket den slirar. Ska jag blurra ditt ansikte? Nej. Kolla vilken fin himmel. Där är min bil. Oh. Brr. Just det, måste du ha en skruv där uppe också. Ja, jag håller den. Va? Fanns det en skruv? Tycker du det är kul att jobba? Nej. Det är en story time här då. Det här som ni ser, det där blåa som är svartlackat där då. Det är ju en gammal spyhink. Här är lavellernas hus. Jo guys, då har vi tankat i lite. Jag vet inte, det luktar lite bensin. Men jag har för mig att fylla i kylarvätskan i bit lameller. Så vi får se om den går igång. Och så tror jag kopplingen ligger i också, så vi får se. Åh. Startar inte.
Vi kommer tillbaka om en stund. Jag springer en Var det baklänges? Åh, var det varje? Kör nu. Usain Bolt! Ja. Vi tankar ju med Mystery vätska. Ja. Kolla laxläppet. Nu kommer en AI-gubbe också. Om vi kommer tillbaka nu har tankat. Ja. Då har vinkat med ner mer Mystery random vätska. Åh! Oh! Ja, jag springer i alla fall. Mm. Jävla hem. Oj. Nu ska jag springa. Ja, efter några... Tvåan! Oj! Kolla hur han springer alltså. Du, det ryker om man... Nu är det bara vänta tills det startar. Ja, dra full gas. Drack det en gång! Sveriges minsta kompo. Jag ser det drack, ja. Den går fan igång på allt. Satan. Då blir det mörderlag. Ska vi komma till vargen funkar? Ja. Oj. Bara tyst den här med ogröven. Ja, men det är typ bra. Var det inget? Ja. Jag tror den är piskad alltså. Ja, jo. Jag tror det är det, för den varvar ingenting. Jag ska hålla mot det där, by the way. Va? Jävla. Vad tror du för länge? Nu ska vi bara låta den stå en stund då. Ja, vi låter den stå på tomgång, gasa lite. Så vi lägger en test. Testrun då. Den har gått fixa. Gasa då, gasa! Ja, vad är granne? Bästa igen. Ja. Audi polis. Oh, what a what a arg som fan. Kokingen tar oss med jävla kum. Ska se vad draken toppar nu. Zoom in att dägra glida. Jag tror han snodde min moppe, den försvann. Nej, där borta kom han. Oh, man hör draken närma sig. Oh. Fan, den går ju undan. Oj, helvete, den går ju undan. Vad gissar du på? Jag gissar på fan 65 typ. 65, jag säger 60. Så går den säkert 110. Moment of truth. Varför? 14, 21, 27! Åh, vad hjärtat det är! Nej, olaglig! Olaglig mobil. Nej. Jo. Ja! Olaglig! Ja, kom igen, över 50. Jag tror fortfarande på typ 60 någonting. Ja, bra där. Oj! Jag tror på typ 62-67. Nej. Va? 57. Fulla fan. Åh, kramp i tungan. Vänta, jag kan. Vänta! Aj, vänta, fuck. Aj, jag kramp i tungan. Nej. Jo, här. Oj! Vilken jävla axel han har. 60! Oj! Nej. Vänta, kan. Kom igen då. Så måste jag dubbelchecka gå in på appen också och kolla. Man kan se toppspeeden. Ah, den har hackat på 63 alltså. Den är där. Det måste vara när jag drog på som fan. Draken! Vad gör den? 74! Vad gör draken? Det var en snabbare än 66 röret. Vad fan gör draken? Ja, tjo, drabbor, tjonos. Alla vet hur jävla bra jag är på att göra auto. Så att, ja men lik förbannat så glömde den här videon också. Men det är helt okej för att det gör nu. Ja, det är nice. Men den toppade 74 och vägen mot 110 kommer bli ganska enkelt. Ja, en 70-kubbe och ett TK-rör. Sen är vi fan uppe i 110 enkelt. Så det är stay tuned and you will see in part 2 så att säga.
Ha det bra. Hej då. My darling love.